Control 03. Du har uttrycket g av x. Jag skriver det. G av x är lika med. X är därmed 7 och sen streck 2x. Så det är med 8. Och i A skulle vi räkna g av 5, det vill säga x är 5. Beräkna g av 5, så har vi 5 adderat med 7, dividerat med 2, multiplicerat med 5. Kanske det inte så. Nej, adderat med 7, dividerat med 2, multiplicerat med 5, så tar det med 8. Så har vi 12 dividerat med 10, prioriteringsregel, 10 så tar det med 8, så har vi 2, så har vi 6. B, vad säger den? För vilket x-värde är nämnaren lika med 0? Då är det x är lika med 2x. Sudda här med 8. Jag ska sudda den. Det var konstigt igen. 2x. Sudda här med 8 är lika med 0. Där har vi båda led med 8. Så har vi 2x är lika med 8. Dividerar med 2. Där vi x är lika med 4. Det betyder att det inte är definierat när det är x är lika med 4.